Vi har ju fått en ny opinionsmätning från Demoskop. Och den nya mätningen visar att Socialdemokraterna får 27,8% för marsmätningen. Moderaterna 16,6%. Det sätter alltså Sverigedemokraterna på en andra plats när det gäller storleksordning i parti. Hur reagerar du på de här siffrorna? Ja, jag måste vara tråkig. Jag brukar ge samma svar. Jag kommenterar inte opinionsmätare. Det som gäller det är valresultatet. Det är resultatet på valdagen som gäller. Och till dess så kommer det komma både den ena och den andra mätningen. Några per månad brukar alltid komma. Stort tack. Stort tack.